alltså. Men, då ska jag sluta, ge mig den! Oh. Men, sluta, ge mig den! Vad gör du? Ge mig den! Nej, ge mig den. Sluta då! Kan jag få den? Sluta! Okej. Ge mig den. Om jag får en puss. Här alltså. Än, och då får jag min mobil. Absolut. Du lovar? Jag lovar. Lova. Jag lovar.